Tjena, välkommen till Över ett glas. Vi fortsätter med påsken, precis som alla andra. Och vad är det vi har idag då? Jenny Nyströms här från Ängöl. De hade ju stora problem med... De var blockade av Systembolaget för att de hade... Men sen gick det, så då fick de släppa den. Det var några förseningar och grejer och allt sånt där. Men... Ja, oklart vart det gjorde att öppna den. Ja, den tog nog bira. Gjorde bira det? Ja. Då förstår jag. Ja. 4,7% ängöl, 28% och det är en Red Ale. Jag gillar ju Red Ale och Brown. Den tog vira. Det var därför jag hade för mig att den var här. Jag har läst om den här. Den har vunnit bäst i test i flera påskölls... Men sluta med den, den är min vira. Vi lägger den där. Du ska ge fan i det där. Den har varit bäst i test i flera. Däremot hittar jag väldigt dåligt med information om den. Så att jag har inte så mycket mer att säga. Jag ska kika om det står någon på flaskan och sen kör vi bara ett test helt enkelt. Som sagt var, vacker, red, trevlig och sen får man ju älska motivet där också när det är verkligen är konstnär och Jenny Nyström och grejer och bira knuffade på kameran. Men det går väl bra där med. Jätteliten text, det tänker inte jag läsa. 4,7%, det har jag sagt. Vi sätter väl ner en sjuk in i den här. Fick du sällskap, vill du ha? Nej. Hon har inte. Nej. Åh, bira. Luktar inte så mycket, lite maltigt, lite nästan lagerton, det är ju taskigt att säga, men lite åt det här hållet, men vi kör, hej. Åh, vad fin färg det vart nu, när jag höll upp mot där såg jag i kameran. Ja, skitsamma. Bra knäckighet, lättdrucken, välbalanserad, inte något extremt åt något håll. Skön Red Ale helt enkelt. Och passar jättemycket, eller säkert jättebra till påskmat. Jag förstår att den har fått bra betyg. Jag kanske inte kommer på full pot, men den är jävligt bra. Antrappsnittet ligger på 3,17, snålt. Men det är en sån kategori som inte är så populär heller. Jag tycker det är en underskattad stil och den är väldigt balanserad och fin. Jag sätter den här på 4,25. Det är inga konstigheter alls. Jävligt trevlig. Bra! Like it, Engel. Bra!